America's Cup är en av världens mest prestigefyllda och anrika tävlingar alla kategorier. Där de bästa och mest meriterade seglarna ställs mot varandra i extrema flygande katamaraner som kommer upp i hastigheter på över 50 knop. Och nu gör Artemis Racing Sveriges största idrottssatsning någonsin med målet att lägga beslag på historiens äldsta idrottspokal, The Old Mug. På den japanska sydön Kyushu ligger Fukuoka som sägs vara Japans äldsta stad. Men idag en modern miljonstad med en vacker kustremsa och platsen för den sista deltävlingen av Louis Vuitton America's Cup World Series. It's my first time being in Japan, and it's a place I've always wanted to come to. You know, the Olympics are going to be here soon, so it is going to be on the world stage, and I think it's great that the America's Cup has come here. Väldigt spännande att uppleva deras kultur. Det är lite annorlunda. Det tar lite, först och främst tid med jetlag. Det är lite att vänja sig med maten, men framförallt så är det är väldigt fint och rent, och folket här är väldigt trevliga och väluppfostrade och artiga. Det ger verkligen en bra stämning här, tycker jag. Artemis Racing har haft en svängig resa i World Series, men har i år visat att man är ett av de absolut främsta och starkaste lagen. I think we're in a very good position coming into the final, coming off a victory in Toulon, and also coming off a victory in Chicago when I last sailed with the team. So, if you look at that, we've won the last two events that we've sailed as a complete crew, and we've won 3 total. And if we were able to win this event, we'd be the only team to win 4 events. Looking back at the events that we've won so far, we put a lot of that down to our preparation. We spent a lot of time focusing on our starting and our decision-making processes, and a new mentality in how we actually approach the racing. You don't actually have to win any races to win the event, but you've got to be in the top 3, and we'll take the same approach into this regatta. We want top 3s in every race, and I think if we get top 3s every race, we'll be on the podium again, and I'm pretty sure we'll win if we can achieve that. My name's Denise Wilson. I'm the team chef. I've been working with Artemis since 2009 on various regattas all around the world. I'm responsible for looking after the team, keeping them happy, keeping them fed and watered, really. I'm in charge of the nutrition side. I work alongside Pete Cunningham, and we look after the nutrition for the sailors. Nutrition's crucial. It's crucial for everybody. We've got a lot of people working here, but if you look at just the sailing team, it's crucial. We're trying to do 2 or 3 sessions a day, and it's really important that they recover from one session to the other session, and nutrition's a massive part, and Denise does a fantastic job. For example, she does 150 eggs for breakfast. That's just for breakfast. I try and cook everything fresh for the sailors. On the sailors side of things, when they've finished in the gym, they need a lot of nutrition in them because they've just spent 2 hours working out in the gym. So obviously they need to eat to keep them going. It's like the food's like the engine for them.
The guys, as far as calorie intake is concerned, I'd say on a fairly average day it would be around 5,000 calories. The average person's about around 2,000 to 2,500, so they're probably up near 5,000. And on the big days, I should imagine that we're pretty close to 7,000 or 8,000. I mean, losing body weight isn't hard. The hard part is making sure we have enough calories, that body weight stays where it is, and particularly lean muscle mass stays where it is. The star of the show. Might as well dig in. I'm never first usually, by the way. It's not just a matter of getting the carbohydrates in, it's the muscular recovery. The really high quality protein powders, you know, the amino acids, certain degree you get from your food, but you probably don't get enough from the food if you're training hard, trying to do two or three sessions a day. So, you know, we have a lot of supplements, as well as, you know, Denise's wonderful cooking. Chris visits the kitchen quite often. In fact, he's constantly in there. He's constantly in the kitchen. He's feeding all the time. He's quite a big engine to feed. Yeah, so he's constantly in the kitchen. Cykling har alltid varit ett fritidsintresse, någonting som jag gillar att göra när jag får lite tid av och koppla av. Även om det är fysiskt jobbigt så tycker jag att det är fantastiskt skönt och ett bra sätt att komma ut. Ja, men att cykla på Bermuda är lite annorlunda från Stockholmsförorten. Det är fantastiskt vackert där först och främst. Sen är det också smala öar, ofta någon bro cyklar över så det är lätt att bli påverkad av vinden. Och sen vägarna, smala och ringliga, höger, vänster, upp, ner hela tiden. Så gäller det att vara med lite så. Kanske inte heller perfekt asfalt hela tiden. Så att man får ha ögonen på vägen helt enkelt. Jag började med att cykla cross country, men man har gått över till landsväg, det är lättare att komma ut. Och cyklingen, då kan jag koppla av och tänka på vad jag än vill. Om det är härliga problem hemma, någonting här på jobbet som vi behöver lösa, eller om det är nästa semesterplaner eller vad som helst. Det är bara frilek. Artemis Racing hade en tuff första dag i japanska Fukuoka med en tredje, en fjärde och en femte plats. Men i lätta vindar på söndagen med dubbla poäng i varje race så visade det svenska laget varför man dominerat den andra halvan av Louis Vuitton America's Cup World Series. Det blev en stökig start i det fjärde racet där Artemis Racing kom iväg som trea. Men vid det första rundningsmärket gjorde svenska skippen Nathan Outridge ett vågat val som skulle bli avgörande. Och Artemis Racing kontrollerade sedan fältet och drygade ut ledningen vid varje rundningsmärke. Rough day, day one for the Swedes here in Japan, but victory in the first race of the day on day two, so double points, 20 of them into the bank for Artemis Racing and Nathan Outridge. Och i en regatta där framförallt Land Rover Bar och Oracle Team USA körde för totalsegern i World Series och därför höll lite koll på varandra, så kunde Artemis Racing på nytt glida ifrån i race 5 för ännu en komfortabel seger. You know, after a difficult day yesterday, we bounced back amazingly well, winning the first two races, and you know, the guys on board sailed, you know, fabulous in those first two races. Decision making was spot on, boat handling was great.
Och trots en mindre lyckad första dag så hade Artemis Racing plötsligt inför det sista racet chansen att plocka hem sin 4:e regatta på 9 deltävlingar. Men en 4:e plats precis bakom Land Rover Bar innebar att de båda lagen hamnade på samma poäng och att segern gick till Sir Ben Ainsley då resultatet i det sista racet avgör. It was a bit disappointing, but at the same time we were equal points with Ben on the podium. It's our first second. We were striving for a bit more consistency, none of this first and last position. So, I'm very proud of the whole team, how we've sailed, how we've grown as a sailing team throughout the season, and looking forward to the final challenge now. För Land Rover Bar så innebar regattasegern att de också plockade hem totalsegern i Louis Vuitton America's Cup World Series. Och de 2 viktiga poängen som laget nu tar med sig in i Round Robin i nästa sommars America's Cup. Yeah, I think the 2 points are going to be important for the qualifying series next summer. It's 20% of the points on offer, so it's a significant amount, and yeah, it remains to be seen how much that will play out. But that was our goal, to win the World Series. We've done that. It's one thing ticked off our list, and now we focus on the design of our race boat and sailing well in Bermuda next year. I nästa avsnitt av Artemis Racing Road to Bermuda så tar vi bland mycket annat en närmare titt på hur hydraulsystemen ombord på turbobåtarna fungerar.